Utan oljan skulle hela Sverige stanna. Vårt försvar och samhälle skulle kollapsa. Att garantera stabil tillgång av olja skulle ge Sverige uthållighet i en krissituation eller annat hot. Nu för första gången tar vi oss igenom hela tunnelsystemet ända in i det vattenfyllda gruvschaktet som tidigare lagrade 60 000 kubikmeter drivmedel. Välkommen till MI355.